Så jag ska förenkla det här uttrycket så långt som möjligt. Här ser jag att jag har två stycken parenteser som jag ska multiplicera med varann. Jag ser att första parentesen innehåller samma tal som den andra parentesen. Enda skillnaden är att det är ett plustecken mellan dem och här är det ett minustecken mellan dem. Och Då har vi en regel som heter konjugatregeln som gör det mycket snabbare när jag ska utföra den här parentesmultiplikationen. Så konjugatregeln ger att resultatet av den här parentesmultiplikationen är första termen i kvadrat, alltså x i kvadrat. Sedan ska jag ha ett minustecken och så sen är det andra termen i kvadrat, alltså 5 i kvadrat som är 25. Så där. Så resultatet här blir x i kvadrat minus 25. Sedan ska jag lägga till 25, alltså plus 25. Minus 25 och plus 25 de tar ut varandra. så Kvar får jag x i kvadrat. Så svaret här i den här uppgiften blir x i kvadrat.